Ser någonting rött där. Ignorera den. Säkert ett äpple eller något sånt där. Här nere är ju inte så kallt ännu. Det här behöver vi liksom inte ha... Vad heter det? Köldgrejer. Okej. Det där ser ju lite misstänksamt ut, det där passagen där. Vi har ett konstigt träd där uppe. Där finns det säkert någon korock. Där ser ut att vara något pussel. No! Fucker. Om jag slår på dem... Han blev frusen säkert för att han slog på mig förr då. Okej. Note to self, dö inte här nu. Gjorde jag inte någon så här? Där. Strunta i dem. Den tar vi. Raw prime meat. You know it. Pepper! Aha, det var bara en korock. Korock! I found you, korock! Jag skulle vart var det, vilken skog eller vart skulle han någonstans? Ska vi upp här och kolla om vi ser någon liten... Måste ju finnas en shrine här nere någonstans. Måste ju finnas en shrine uppe på kullen, tänker jag också. Okej, nu börjar jag klättrandet här. Och inte lika illa som i Death. Det stod pickup så jag trodde att det kanske var någon som ringde eller något sånt där. Upp för kullen. Åh, det är ett hjärta. Det är hjärtformat där högst uppe i hålet. Undrar om det är hur medvetet det är. Oh no. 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 Alltså, come on. Jag såg en bättre väg upp. Låt mig stå på den. Så. Nej. Kommer jag hela vägen upp här eller? Nej. Vi siktar på klyftan där i mitten. Swing. Okej, där har vi någon dansande fe där nere.
Tabanta wheat. Oh no no no. Slå på den som ligger ner. Okej, varför vi byter till 11. Drop dead. She sure did. Nice, easy. Nu måste det vara en shrine här. Jag hade förväntat mig typ en liten ihålighet här någonstans. Och en shrine. På något sätt så känner jag mig lite lurad. Med tanke på hur många shrines det finns i den här världen. And I find zero. Okej, okay, vi har ett hål. Där har vi en shrine-modul här. Nu måste vi hitta någon mer här. Så, vi hittar en shrine till slut. The crystal, the light. Jag antar att den kommer lysa ner i hålet där. Sluta, sluta kasta frost på mig. Okej, nu hade ni blob ute här. Okej. Kom igen nu. Titta ut igen. Ja. Nej då. Ut med blobben igen. Okej, okay, nu. Glider vi strifar runt här. Så vi kör den. Got him. An ice like stone. Hunter shield. Det skiter vi. Drop it. Hur får vi upp den där kristallen där som är? Kite shield. Okej.
Och du är bara en konstig grej. Nu vet jag vad jag ska göra. Genius at work. Ska sätta en... Åh, bombflowers är också grymt. Det är någonting jag har lärt mig i det här spelet så här tidigt. Man kan bygga en bro för att komma typ överallt. Man kan använda bombflowers för att typ döda allt. Vart är öppningen nu då? Den är mitt på här. Vi ska ta en... Den ska vi ta. Det gick inte som beräknat. Skit. Här hade vi en kista till som hjälpte att missa. Vi ska sätta ihop kistorna. Vi sätter raketen på... Produce strong wind. Nej, det skiter vi i. Så de här får agera som någon form av platå. Där är den. Så. Kan jag trycka på pickup? Det känns som att vi ska... Vågar jag det här nu? Det gick inget bra där! Vad om vi attachar dig där då? Den orkar inte! Okej, då tar vi den då. Du. Om vi gör så där då istället. Shit! Yes, it worked! No! Oh, yes! Nej.
Jag kan ju fast travla upp här, men nu såg jag ju typ värsta Jag skulle försöka plocka den istället för att döda den. Jag hittade värsta hålet här som jag missade först. Jag hittade lite safir och grejer där. Fick vi en till sån här. You never know what you're gonna get! Nope. That's true. Life is like a box of... My mama always say, life is like a box of chocolate. You never know what you're going to get. Det är han som äger ett fruktföretag. Alltså det är många bubbles alltså i det här spelet. Alltså... Det är typ mer bubbles i det här spelet än vad det finns bombflowers. Och kolla. Vilken fin öppning. Hittar vi en... Supermånga bubbles. Ja, visst är det det. Tanke på att jag inte ens letat efter dem. Det där har jag... Ja, det var ju någon som sa det i första byn. Det finns en sån där varje cave. Jag hittar ganska många caves utan egentligen att leta. Nu åker jag upp här bara för att jag ska kunna ta min lilla kristall där. Jag hoppas att den inte är nere i ramreset. Men fan resetta den! Vilket jävla as! Fan, då måste jag också ta mig upp här samtidigt ju. Jag hoppas raketerna har resetade, så var bra. Men inga kister här. Okej, nu vet vi hur vi ska göra för att ta oss upp i alla fall. Vi ska stå på ena sidan. Vi lägger den lilla där. Och så tar vi en liten sån där. Jag trodde att jag skulle kunna. Och sen sätter vi den typ attach it. Där. Och sen. Där var den. Tror vi på det här nu? Tror vi på det här nu? Jag har en känsla av att jag inte tror. Det du, jag tror dig. Yes! Oh! Det var nära. Det var nära. Åh, skönt. Skip. Ah, jag sätter det. Banish all evil. Let me enter! Får jag plocka upp den här kistan och blighten här bara. Skip. Och så får vi plocka upp en typ en amber, opal. En big battery. Det var ett tag sedan vi fick något spännande. Skönt. Då fick vi tag i ännu en shrine bit här. Då har vi hittat tre på hela den här tiden. Det är under katastrof. Jag tänkte, ja, men vi hinner plocka det här ganska hyfsat fort och sen bara, sen kan vi köra liksom mot nästa mål, tänkte jag, men känns som att vi får bara plocka lite shrines. Jag vill liksom ge mig lite mer progress, om man säger så. Lite mer hälsa, lite mer stamina.
Där har vi ut, vad har vi? Den behöver vi inte ha markerad. Alltså det kommer, det finns, borde finnas så himla mycket shrines. Vi har ju tre uppmarkerade här. Den jag plockade upp här uppe var ju en på In the Sky. Och där har vi ju, den har vi plockat. Där, de här, där har vi ju tre till lätta. Men det känns som att det borde vara mycket shrines. Men vi gör så här. Vi tar oss dit. Där vi börjar. För det fanns ju några synliga där som vi har mappat upp på kartan. Där. Lite fint, satt en liten så här. Bling. För här kan man köpa rustning så att jag slipper se ut som en vandrande lyckstolpe. Så tänker jag. Så. Jo. Vad du? Look out landing question mark play. Just det, emergency shelter. Det sket ju jag i. Du vaktar ju någonting, emergency shelter. Jo! Aha. Väldigt avancerad konstruktion för att vara den här tiden. Åh, här kan man ju offra sån här. Det var ju bra. Är det någon som är någon liten röd utropstecken och någon så här sidequest? Broadsword. Där du. Healthy cooking. Kan säga because newcomer Burmano. Cookie, fruit and mushroom mix that rev you right up. A plumb out of apples and have the most important ingredients. Say goodbye to my full of... Ah, take this! Vi måste plocka mer äpplen. Vi har ju typ snart använt upp alla mina äpplen. Ja. Boom, boom, boom. Fick vi en äppelpaj nu? Burmano special fruit and mushroom mix. Looks tasty, doesn't it? Ja, tack. Det där måste vara ett av spelets lättare sidequests. Där har vi någon till som... Okej, vi pratar med dig först då. Jerrin. Race of a friend! See fit, but you should probably avoid the area in particular. Sometimes I hear creepy voices like a demon. Fan, geten, är du med i det här spelet också? Du är värsta svävarbåten och grejer. Jag vet inte vilken tidsepok det här är, om man säger så. Men svävarbåtar, det är inget problem. Det är normal. Robert Gautrin, goodbye forever. You hear me? Och nu har vi 11. Det är någon som har ont i tänderna tror jag.
Okej, okay, det hade varit snällt om man hade hittat några bombflowers här. Come to me! Den Kaja. Ah, gå till höger, attack för tapp! You can talk! You can hear my voice! What were you praying for? Long life, wealth, like so many of our kind, whichever it was, you came to the right place. A deal in life and power? That's me once. I lost my life for money, bargains didn't sit well with the goddess Helia. She turned me into this stone statue long, long ago. Even then, I continue my bargains as a statue in a village. Still, the goddess did not like what it was doing. I was banished from the main street to the outskirts of town. Scorned and neglected, but that was not enough for her. Again, I was sent away. I spent time trapped in a pond with only fish for company. And finally, here, perhaps another might have learned a lesson from this. But I have not. They do yet. No, I have only bidding my time for the moment when someone who can hear me appears, someone such as you. I'm sure we can reach a beneficial agreement. I have dealt only with fish for too long, and fish make terrible deals. Now then, shall we strike a bargain? Hold still and don't fret, I'll take care of everything. This won't hurt a bit. What the fuck was that? I took the essence from you without leaving a mark. Give it back. Ah, men vi vill ha hjärtat där. Så man kan alltså skifta. Om man lämnar en hälsa, då kan man ta stamina om man säger så. Och hålla på att trada så att det blir... If you're ready to begin your first emotional eater... Either type of essence for 100 rupee if you want to buy an essence back. Okay. Before you cry foul, know that you may choose which one to return. Okay. Så klarar vi sidequesten. Men vi ska arbeta oss neråt meråt här. Okej, vi fick en bombflower här i alla fall. Så vi fick... lite tillbaka i alla fall. Toasty bright cap. Det här är lite så här hotet från under jorden varning på det här. Fan om det bara finns något så här tramsigt som en typ en amber. Blint. Var är mina bombflowers? Rocksalt och flint. Amber. Okej, än så länge så var det satans dålig trade. Okej, då...
Vart alla bombflowers? Ja. 2000 bomber då. Ja, en soldier bow i alla fall. Nu när den nästan hade en gick sönder där. Rupees! 5 rupees, FTV. Men alltså seriöst. Det sista var lite lizard så här bara. Vilket jäkla junk. Jag bara lyfta på stenar helt så här slumpmässigt för att potentiellt se om det fanns någon korok någonstans, men ja. På något sätt känns det som att spelet lurade mig. Vi sätter mycket saker som man kan spränga bort sådär så att alla använder upp sina viktiga bombflowers.